I TV1 nu Ursprung, det första av två program om en svindlande upptäcktsresa i tid och rum. Och här i tvåan Rapport. God afton, Rapport, långfredag den 28 mars. Segrare igen. USAs senat röstade natt ja till president Reagans stöd åt högergerillan i Nicaragua. Fuskpriser. Kritik mot livsmedelsaffärers extrapriser. Det finns på sina håll nästan inga ordinarie priser längre och de som finns sätts för högt. Polisspion. Det är en del av kritiken mot Malmöpolisens försök med särskilt telefonnummer för kallare. Två bödlar från nazisternas förintelseläger samtalar inför hemlig kamera. Det här förekommer i ett tv-program som just nu upprör känslorna i Västtyskland och Polen. Blåst och blött, ja det förutser Stig Ahlgren inför den fortsatta påskhelgen. I natt svensk tid röstade alltså den amerikanska senaten ja till president Ronald Reagans förslag att ge 100 miljoner dollar till den nicaraguanska högergerillan, de så kallade Contras. Och det är en rejäl framgång för Ronald Reagans politik. Just den här frågan har han personligen drivit hårt. Nu ska representanthuset återigen rösta i samma fråga och möjligheten för Reagan att få hjälpen till Contras antagen av kongressen har ökat påtagligt. Framgången kommer samtidigt som de första bilderna av strider på gränsen mellan Nicaragua och Honduras. Det såg ett tag ut som ett rent propagandakrig. Till synes alldeles för lägligt för president Reagan bara några dagar före en omröstning om militär hjälp till Contras i senaten. Men nu kommer de första journalistiska rapporterna från gränsområdet mellan Nicaragua och Honduras. Bilder på döda soldater, intervjuer med lokala bönder. Och de tycks styrka att större gränsstrider har ägt rum. Med eller utan hjälp av de här händelserna vann presidenten igår en viktig politisk etappseger när senaten med 53 röster mot 47 röstade för militär hjälp till Contras om inga förhandlingsresultat uppnås inom 90 dagar. There's an increasing skepticism and question about to the administration's policy, which I believe means a wider war and the very real danger of the presence of American combat troops in Nicaragua. And I don't believe that the American people want it. And I think they'll hopefully be able to speak to their members of Congress and we'll be able to reverse this. In this case, the president has to lead. There has not been the support all across the country we'd like. But the thing that a debate like this helps because it makes the American people understand what's at stake and what the Senate said. Freedom's at stake, democracy's at stake and we must support those. Det var inte länge sedan som hela frågan om Contras och Nicaragua ansågs politiskt död i USA. Nu har president Reagan inte bara lyckats ge den liv igen. Det är stora möjligheter att han också lyckats föra den till total seger i kongressen. I så fall är det ett politiskt mästerstycke som befäster Ronald Reagans ställning som en av USAs starkaste presidenter. Det här är Göran Rosenberg för Rapport i Washington. I Indien tar sig nu motsättningarna mellan sikher och hinduer allt våldsammare former i delstaten Punjab. I morse sköt en grupp militanta sikher, utklädda till poliser, rakt in i en folkmängd på en gata i staden Ludhiana. 14 hinduer dödades och 16 skadades. Efter attentatet så försattes armén i Punjab i högsta beredskap. Minst 64 människor har dödats i Punjab under de senaste två veckornas oroligheter enligt myndigheterna. Sverige. Tre personer har anhållits misstänkta för delaktighet i mordet på en väktare på varuhuset NK i Malmö i onsdags. Ytterligare en väktare skadades svårt då. Av de gripna är två misstänkta för grovt rån, en av dem för medhjälp. Polisen lämnar i övrigt inte ut några uppgifter om de tre anhållna. Påsken hör ju till årets stora mathelger, fullt i klass med julen även om det är andra matvaror som vi bär hem så här års. I Skåne där har handlarna som vanligt tagit till extrapriser för att locka så många som möjligt att köpa just det som affären vill bli av med. Skånska handelsmän har satt i system kan man säga att använda extrapris, så till den grad att ordinarie priser nästan inte finns. En livsmedelsdisk i Skåne. Ingen annanstans finns det så mycket extrapriser på maten som i Sydsverige. Samtidigt är de ordinarie matpriserna de högsta i landet.
I Sydsverige är livsmedelshandlarnas konkurrens om kunderna stenhård. Man slåss med röda lappar. Och för att ge riktig effekt åt extrapriserna sätts de ordinarie priserna så högt som samvetet tillåter. Prissättningen är fri. I Skåne sätter vissa handlare extrapriset först och sen det ordinarie. Det som ser ut som ett nästintill otroligt extrapris i en affär kan vara ett ordinarie pris i en annan. Konsumenterna blir lurade. När handlarna vill få kunderna att tro att en vara är billig tar de till ordentligt på det så kallade ordinarie priset. Ibland har detta ordinarie pris aldrig existerat. Det är fiktivt, påhittat. I och för sig är ju ordinarie priset fiktivt som inte används. 80-90% av allt kaffe vi säljer idag säljs till extrapris. Vad spelar det då för roll vad kaffet skall kosta? Och problemet är ju då här när man går ut med sådana här extrapriser. Så sätter man då ett överkorsat ordinarie pris. Ja, det kan man ju ta till hur man vill för inga människor som kan kontrollera det. Röda prislappar är ett konkurrensmedel. Ett vapen i kriget om kunderna. I Skåne är röda prislappar också ett styrmedel. Ett sätt att få konsumenterna att handla saker som de egentligen inte behöver. Ja, köparen gett sig fasen på att vi ska ha kyckling i våra till middag. Så säger han till vi har det genom att sätta extra pris på kyckling. Gör det attraktivt i köpet. Det är inte husmän som bestämmer längre vad de ska ha till middag hemma. Det är köpmännen som bestämmer det. Det är svårt att göra någonting åt fusket. Myndigheterna, främst Konsumentverket och Konsumentombudsmannen, har ingen möjlighet att kolla allt och alla. Så nya regler gör ingen nytta. De enda som kan göra något åt situationen är konsumenterna själva. Det enda sättet är, rådet jag skulle vilja säga, det är att gå till köparen och säga till honom, om du inte slutar upp med dina extrapriser så handlar jag inte den här butiken. Och det är tillräckligt många som gör det så får man en ändring till stånd. Och vi ska stanna kvar i Skåne och berätta att i Malmö där prövar polisen ett nytt sätt att försöka få fram tips från allmänheten om brott. Där kan man ringa ett speciellt telefonnummer och lämna tips utan att behöva uppge sitt eget namn. Det här är ett system som väcker kritik från de som menar att man uppmuntrar angiveri på ett oriktigt sätt. Men polisen är nöjd och ser den hemliga telefonen som en framgång. Välkommen till Malmöpolisens automatiska telefonsvarare, Tipsa polisen. När du hör en signal kan du tala in ditt tips. Du kan vara anonym, men vi är tacksamma om du lämnar ditt namn och telefonnummer. Tack för hjälpen. Är det många som har ringt? Ja, det är ju cirka 300 samtal sedan vi startade för 3 veckor sedan. Hur många samtal blir det per dag ungefär? Ja, det blir väl ungefär 15 samtal per dag. Men det är väl också väldigt många som ringer och luras eller ger falska tips? Falska tips har vi inte upptäckt, men det är många som kanske skojar och tycker det är lite roligt att skoja med polisen. Välkommen till Malmöpolisens automatiska telefonsvarare. Men det har höjts kritiska röster mot den så kallade tjallartelefonen. Nu ska man till och med kunna uppträda anonymt, bara lyfta en telefonlur. Det är på något sätt, det blir ett samhälle med ansvarslösa medborgare som överlämnar allt till myndigheterna. Och vad man än kan säga så nog är det klart att det kommer att vara flera, alltså felaktiga anmälningar om man liksom uppmuntrar anonymiteten. Vi ska åter till USA och till vår korrespondent Göran Rosenberg som berättar att i Florida där har valkampanjen redan varit igång ett tag. I höst ska en ny guvernör utses. Och en av de stora frågorna gäller dödsstraffet. Det gäller för kandidaterna att visa en beslutsam linje och ställa upp bakom en fortsatt hård linje här. Sedan 1979 så har Florida hört till de stater i USA som dömer allra oftast till avrättning i elektriska stolen. The whole world's watching. The whole world's watching. 1979 avrättades John Spenkelink i staten Floridas elektriska stol trots vilda protester. Därmed återupptog Florida, som så många andra stater, dödsstraffet efter ett avbrott på några år för de lagändringar som krävdes av USA:s högsta domstol i början på 70-talet. Med Spenkelink började staten Florida inta sin position
som den stat som inte bara dömer fler människor till döden än någon annan stat i USA, utan också ser till att få dem avrättade. Feel good now, Graham? Feel better? He's dead, Bob! Get off, Bob! You killed him, Bob! Varannan vecka skriver idag Floridas guvernör Bob Graham under i genomsnitt två så kallade verkställighetsorder. Det vill säga en order om att en dödsdom ska verkställas. Guvernören kan, om han vill, och får tre medlemmar i delstatsregeringen med sig, bevilja nåd och omvandla straffet till livstid. Det händer nästan aldrig. No state has as many people on death row as we do in Florida. We have a large number on death row because of a variety of factors, one of which was we were the first state to reenact capital punishment and to have our statute held to be constitutionally permissible. Are you personally for or against capital punishment? I favor capital punishment. I believe that it is a deterrent for the kinds of crimes that to which is it applied in Florida. It's how he implements it. It's just like the death penalty. You know, do you sign one warrant a month or 10? Do you pick the people without attorneys and go after them first? Do you pick the people with attorneys? Governor Graham deliberately chooses those cases and those people that are least prepared to proceed under a warrant and goes after them. Charlotte Holdman jobbar i en organisation som försöker rädda dödsdömda från stolen. Men med den takt som guvernören nu beordrar avrättningar är det en ojämn kamp mot klockan. Thursday morning, a bunch of us came to work at 7 and we went home for the first time to shower Saturday night. We probably review 6 to 8 such cases each month. That is out of the 10 months. So we must be getting anywhere from 60 to 80 new death penalties each year. That's a large number. Lee Parker McDonald är domare i Floridas högsta domstol. De skära akterna på bordet framför honom är överklaganden av dödsdomar. I do feel it should be the exception rather than the rule. And only the extreme cases would it be appropriate for the death penalty. But if society feels that the death penalty is appropriate, I can see under some circumstances, and many circumstances, as a matter of fact, whether it's not an inappropriate penalty for a particular person under a particular circumstance, a particular crime. Det är inte bara mängden avrättningar som gör Florida till ett särfall. Här kan en jury välja att rekommendera livstid, medan domaren trots det fäller en dödsdom. Det har skett 87 gånger i Florida. If there is a rational or reasonable basis, discernible from the record, for the jury to make the recommendation that they have made, some of us, and I'm a strong advocate, indicate that under those circumstances, trial judges does not have the right, or should not have the right, to disregard that recommendation and impose death when they recommended life. When a jury that's already been death qualified, so people who are against the death penalty are already taken off the jury, when even that jury comes back and says, we want life, I think it behooves a judge to follow what they say. Where the judge feels that the jury did not make an appropriate recommendation based on his greater involvement and greater experience in these cases, he has the ultimate responsibility, again, subject to review by higher courts. Even to impose capital punishment? Yes. När Florida i höst väljer ny guvernör är dödsstraffet en skiljefråga. Det gäller att vara mer för dödsstraff än de andra. And always supported the death penalty. Floridas lagar må vara något hårdare än andra staters. Och Floridas guvernör må skriva under fler verkställighetsorder än andra guvernörer. Men i huvudsak är ändå Florida bara ett steg före de andra på vägen mot att göra avrättningar till rutin och vardagsmat i USA. Det här är Göran Rosenberg för Rapport i Tallahassee, Florida. Och Göran Rosenberg återkommer med fler reportage om hur opinionen i USA förhåller sig till dödsstraffet. I Österrike där växer nu motsättningarna kring Kurt Waldheim. Han är kandidat till presidentposten där och tidigare generalsekreterare i FN. Allt fler dokument från judiska arkiv stöder anklagelserna mot Waldheim att han skulle ha varit aktiv nazist under andra världskriget. Samtidigt så kommer motargument från framförallt konservativt österrikiskt håll som hävdar att Waldheim är utsatt för en förtalskampanj och att hela den här historien kommer att leda till antisemitiska utbrott i Österrike. I USA kommer nu krav på att arkiv där ska öppnas för att man ska få tillgång till ytterligare dokument om Kurt Waldheim.
I Västtyskland och Polen där upprörs människorna just nu av en tv-dokumentär om judeutrotningen under andra världskriget. I programmet intervjuas både bödlar, överlevande offer och människor som fortfarande bor kvar in till dödslägren. Treblinka i Polen till exempel. Och det är inte någon smickrande bild som ges av polackerna under kriget. Filmen heter Shoah som betyder just förintelsen på hebreiska. Simon Srebnik sjöng som barn polska folksånger för de tyska bödlarna. Det räddade hans liv. Han blev så kallad arbetsjude som arbetade i tyskarnas utrotningsläger. Och na tego domyku, cudnie słońcu lśnią, jakby się oczy przechodzili łzą. 400 000 judar dödades i hans hembygd. Han är en av de två som överlevde och som sett själva dödsmaskineriet i funktion. Claude Lanzmann talar om hur han får offren att berätta i sin film. J'ai tourné le film moi dans une sorte d'état hallucinatoire, comme si les choses étaient présentes. C'est un film qui abolit complètement, qui tue la distance entre le présent et le passé. Et d'ailleurs, même quand les protagonistes du film parlent, comme ils sont obligés pour raconter de payer le prix le plus haut, c'est-à-dire de revivre tout. Inga arkivbilder visas i filmen. Tittaren upplever genom vittnenas plågsamma minnen. Och mycket minner än idag om utrotningen. Loket rullar än idag. Då forslade det människor till utrotningslägren. Den polske lokföraren minns. Nie, do domu to tam człowiek nawet jeszcze później to i sam musiał, bo ten wimber jeszcze, proszę pani, bo człowiek nie mógł wytrzymać tego zapachu. No. När västtysk TV visar Shoah blir tittarreaktionerna starka. Das ist etwas ganz anderes, ja. Dies ist ein kühler, rechnerischer Produktionsvernichtungsprozess gewesen. Das, ich darf Ihnen raten, sich den Film mal noch weiter anzusehen. Sie können doch nicht sagen, es gibt nur reiche Juden. Sie können doch nicht sagen, die Juden leben hier wie die Maden im Speck. Lanzmann kartlägger nyktert hur dödsmaskineriet arbetade. Svaret på frågan hur ger svar på frågan varför, menar han. Framför dold kamera talar för första gången också ett par av de tyska bödlarna. Es sind angekommen, man hat damals das Warschauer Ghetto geleert. Ja. Es sind angekommen in zwei Tagen ungefähr drei Züge. Ja. Und immer mit 3, 4 bis 5.000 Menschen. Es ist so, dass es war, dass in Treblinka angekommen sind 5.000 Juden und davon waren 3.000 tot. Två bödlar i samspråk om gamla tider filmade med dold kamera utan att de visste om det. I kväll är det 4 veckor sedan Olof Palme mördades. Ännu är hans mördare fri. Den person som på nära håll sköt statsministern till döds har inte gripits. Och idag har polisen inte haft några ytterligare uppgifter att lämna om spaningen. Och just avsaknaden av besked, ovissheten som fortsätter vecka efter vecka, gör att mordnattens stämningar fortsätter att märkas starkt i Sverige. De här bilderna togs en alldeles vanlig fredagskväll i Stockholm för precis en månad sedan. Ett rapportteam var ute för att göra ett reportage om ungdomsvåld. Klockan var 00:30 på natten. De filmade i Stockholms centrum, bland annat här på Centralen, där allt verkade precis som vanligt. Ännu visste de inte vad som hade hänt, trots att de befann sig mycket nära mordplatsen. Har ungdomarna så här på T-centralen och vid centralstationen så brukar vi också titta på gatorna omkring där vi har prostitution. Teamet följde med en polisbil som råkade köra Sveavägen. De civilklädda poliserna visste ännu inte heller vad som hade hänt. Klockan var nu 00:05 på natten. Vid korsningen Sveavägen-Tunnelgatan såg de att något hade inträffat. Kanske kunde det vara något som kunde ingå i reportaget. Nu är det vad som är att ta. Det är
Det är ju så otroligt, man förstår det bara inte. Det har bara hänt. Jag tycker det är fruktansvärt. Det värsta som kunde hända, sa jag. När man fick höra vad som hade hänt så liksom blev man alldeles stum och stel. Det är liksom det är sånt man läser om att talas om. Det händer något hos oss. Det var ingen vanlig fredagskväll. Det kunde inte hända här, trodde vi. Sverige var inte längre samma land. Sverige hade förlorat sin oskuld, som några uttryckte det. Lördagen blev en sorgens dag och folk köade över hela Sverige för att skriva kondolenser. Många sökte sig också hit till regeringskansliet Rosenbad. Vid tiden för mordet fanns många människor i närheten av mordplatsen. Men trots detta var beskrivningen av mördaren mycket osäker. Allt man visste var att en man i 30-45 års åldern skjutit 2 skott på nära håll. Går det på kanal 07 då också? All tillgänglig polispersonal sattes in i jakten på mördaren. Och kontrollen vid flygplatserna skärptes. Men ingen visste riktigt vad de egentligen skulle leta efter. Så småningom hittades kulorna, men av allmänheten. Polisen uppgav att de aldrig hade sett en liknande kula, trots att den fanns att köpa i närmaste jakt- och fritidsaffär. Mordvapnet hittas inte, men tros vara av typen Smith & Wesson Magnum. Måndagen efter mordet utsåg Socialdemokraterna Ingvar Carlsson till ny partiledare efter Olof Palme. Och han blev därmed Socialdemokraternas 5:e partiledare. Med hjälp av en västtysk specialapparatur tillverkades en konstgjord bild på mördaren, baserad på flera vittnesmål. Bilden publicerades överallt och polisen fick in tusentals tips som bearbetades. Måndagen den 10 mars hölls så en tyst minut i Sverige för Olof Palme. Den 12 mars valdes i riksdagen Ingvar Carlsson till Sveriges nya statsminister. Dagen därpå avslöjades att polisen anhållit en 32-årig man misstänkt för delaktighet i mordet. Vi har ju träffat honom båda två. Det är en intellektuell människa med ett fläckfritt förflutet. Om det nu finns fläckfria förflutna så han har i alla fall inte varit i några kriminella sammanhang. Den 15 mars kom statschefer och andra dignitärer från hela världen för att delta i Olof Palmes begravning. Den borgerliga begravningen följdes av miljoner tv-tittare och cirka 100 000 kantade gatorna under kortegen mot den sista vilan vid Adolf Fredriks kyrka. Hela natten defilerade allmänheten förbi graven. Den anhållne 32-åringen begärdes efter begravningen häktad. Men 2 dagar senare kom Hans Holmér med ett överraskande besked. Jag kan sen tillkännage att den anhållne mannen kommer att försättas på fri fot inom kort. Skälet till detta är att en viktig länk i indiciekedjan har brustit. Söndagen den 23 mars publicerade SIFO en opinionsmätning som visade en rekorduppgång på 6 procentenheter för Socialdemokraterna. En uppgång som statsvetarna ansåg vara tillfällig. I måndags hölls så en ny presskonferens. Vi söker nu en man som inte är mördaren men som vid 2 tillfällen skuggade Olof Palme. Han ser ut så här. Den nya bilden gav en hel del nya tips och enligt polisen jobbar man fortfarande på bred front. Men ännu ingen mördare gripen en månad efter mordet. Ja, det är långfredag ikväll. Det betyder att det fortfarande återstår minst 3 helgdagar utav påsken. Dagar då många har möjlighet att vara ute. Och Stig Ahlgren, hur blir det egentligen med vädret nu i helgen? Ja, tyvärr så ser väl helgen ut att bli ganska ostadig i större delen av landet i varje fall. Det är ett lågtrycksområde som kommer ge dominerande ostadigt väder. Det finns chans för solperioder men det är mer lokalt och de är ganska tillfälliga.
Vi har ett litet lågtryck nu som blir aktuellt redan under natten. Det var ett omfattande regn, men framförallt så har det under kvällen så har regnet gått över i kraftigt snöfall här i de inre delarna av Götaland. Och det här fortsätter nu vidare uppåt nordost mot Finland och kan ikväll och i natt ge vissa trafikproblem i till exempel nordöstra Götaland och kanske ostligaste Svealand. Och bakom lågtrycket så klarnar det upp i natt och redan det kan ju leda till halka med frusna vägbanor. Men sen det här lågtrycket har passerat imorgon så kommer nya vädersystem in, men det rör sig huvudsakligen nu om byar utav regn eller snö, och de kommer in över de västra delarna utav Götaland och Svealand som får ganska molnigt imorgon. Så småningom driver de också över till de östra delarna, men här finns det ändå chanser att solen kan titta fram periodvis. Soligast blir det då i de södra delarna av Norrland och i norra fjällen med omkring halvklart. Medan det blir ganska molnigt i nordöstra Norrland, men bara lokalt lätt snöfall. Halka i natt alltså i södra Sverige. Beträffande vindarna så blir det nu i natt mycket blåsigt i de södra delarna med friska hårda sydvästvindar upp mot 20 meter per sekund i farvattnet. Men vindarna avtar relativt snabbt sen under morgonen. Och imorgon så blir det en frisk sydvästvind i södra Sverige, i mellersta och norra svag eller måttlig. Temperaturerna är i allmänhet omkring 5 grader ända uppe vid norra Norrlandskusten, men i fjällen och längst i norr omkring 0. Sen under påskdagen så är det ett område med snö och blötsnö som snabbt passerar under natten och morgonen Götaland och följs sen under dagen utav samma väder som det ska väntas imorgon, byar alltså av regn eller snö, främst i de västra delarna, chanser till solglimtar i de östra. Det här kortvariga snöfallet eller snöblasket, det rör sig sedan norrut över Svealand och södra Norrland under dagen. Medan de norra delarna av Norrland får i stort sett oförändrat väder. Ganska molnigt och kanske lite lätt snöfall lokalt bara. Temperaturerna förändras inte så mycket annat än det blir lite lägre här i mellersta Sverige. Sen har vi ett nederbördsområde och ett lågtryck här i östra England. Det rör sig nu ganska snabbt österut. Och det kommer under annandagen att dra österut över de södra delarna av landet, då främst Götaland, som får snö eller snöblask och ganska kyligt väder. Men det passerar relativt snabbt. Det kan också beröra den sydostligaste delen av Svealand. Men annars får Svealand och sydligaste Norrland det soligaste vädret med omkring 5 plusgrader. I norra Sverige, då mellersta och norra Norrland, där blir det övervägande molnigt, men ingen nederbörd att tala om och ganska oförändrade temperaturer. Och med den väderprognosen är Rapport långfredag slut. Och imorgon på påskafton då har vi här på Rapport en dag påskledigt faktiskt. Då är det våra kollegor på Aktuellt som sköter nyhetsförmedlingen. Men på söndag är vi tillbaka som vanligt 19.30 i TV2 på återseende då.